Pernilla Wahlgrens ilska mot trapphissen, oron för Kristina Schollin. Pernilla Wahlgrens trapphiss upp till huset fungerar inte som den ska. Något som väcker stor ilska hos TV-profilen som samtidigt uttrycker oro för sin mamma, Kristina Schollin. Jag vill inte riskera min mammas hälsa, berättar Pernilla i sin podcast Wahlgren Wistam. Pernilla Wahlgren och fästmannen Christian Bauer flyttade förra året in i Pernillas nybyggda villa. Det exklusiva huset ligger på en höjd och det är många trappor upp för att komma till ingången. Med anledning av detta har Pernilla installerat en trapphiss som bland annat ska kunna underlätta för hennes mamma Kristina Schollin, som har svårt att gå i trappor. Men hissen har strulat sedan hon fick den, något Pernilla berättar om i sin egna podcast Wahlgren Wistam samtidigt som hon uttrycker oro för sin mamma. Pernilla Wahlgrens ilska mot trapphissen, så frustrerad. Pernilla förklarar att varje gång hennes mamma behövt använda hissen vid besök så har den inte fungerat alls. Varenda gång vi behövt hissen, när min mamma varit här och varit skadad, eller när Christian fick ryggskott och behövde den, eller när Theo bröt benet och behövde den så har den aldrig fungerat, berättar Pernilla i podcasten och fortsätter. Sen fungerar den ibland emellanåt, så det är ju det, man blir så frustrerad. Vad är problemet? Varför kan den inte funka när man väl behöver den? Otroligt frustrerad, ledsen och upprörd för min mamma. Vidare konstaterar Wahlgren att hon känner sig upprörd och ledsen. Planen är att lämna tillbaka hissen för att införskaffa sig en ny. Nu vill jag bara ha pengarna tillbaks och lämna tillbaka den, så får vi lösa en ny som fungerar. Sist blev jag otroligt frustrerad, ledsen och upprörd för min mamma. Jag märker det att när hon går vare sig där ner eller upp så är hon helt slut efteråt. Inte bara att hon får ont i benet och foten utan hon får hjärtklappning. Pernilla medger att Kristina äter hjärtmedicin och att det inte är bra för henne att ta ut sig så pass mycket som hon gör i trapporna. Hon äter hjärtmedicin och det här är inte bra för hennes hjärta att ta ut sig så som det blir. Hon fortsätter. Så när hon kommer upp får hon sitta på en stol och andas jättelänge samma sak när hon kommer ner och jag vill inte riskera min mammas hälsa för att den här, ursäkta att jag svär, jävla trapphissen inte fungerar.